Ja, olyckligtvis för letterna och resten av Baltikum så gick de från Sovjetunionen version 1 in i Sovjetunionen version 2, EU. Om det är till någon tröst för balterna så är de ju inte, är de just så att säga i gott sällskap, för det är ju hela Europa. Men idag firar man i alla fall att man lyckades ta sig ur Sovjetunionen version 1 1990. För, ja, sen får vi se hur det går med resten av Europa. Om Sovjetunionen version 2.0 EU överlever. Snart ska det bli en parad här. Ni kan se här att man har ställt upp pampigt framför frihetsmonumentet, soldater, blåsorkestrar, och det kommer en parad här med lettiska nationaldräkter, alltså nationaldräkter från hela Lettland kommer att paradera förbi här. Pompa och så, och oavsett vad man anser om EU och diktaturen som vi lever i under i EU, så är det till någon tröst för även för svenskar att vi delar denna diktatur med hela Europa och även med Lettland. Låt oss säga så här att Lettland lyckades göra sig fria från Sovjetdiktaturen. Och det lyckades de då, så ska vi lyckas nu att ta oss ur denna sionistiska mardröm som EU är. Kalergiplanen, som ni vet om ni har läst mitt blogginlägg om Frankfurtskolan, är ju det som ligger till grund för det som sker idag. Och låt oss se till att de inte lyckats med sina planer, om det inte redan är för sent. Så jag skulle vilja säga så här: Gud välsigne Lettland, Gud välsigne Sverige, och Gud välsigne er som tittar. Jag lägger in lite mer foton här sen i Facebook som ni kan titta på. Avsluta med en liten panorama till. Nu kommer solen tillbaka, det var välkomligt. Det var väldigt kallt här ett tag och regnigt. Friheten är värd att försvara, och den tas, kan man inte ta för given. Europa befinner sig i diktatur idag, och vi måste ta oss fria. Upp till oss folket att göra det. Låt oss inspireras av fransmännen. Gula väströrelsen. Som jag ser, ett sätt att komma ur det här. Och framförallt, rösta inte på politiker. Bojkotta EU-valet. Ha det bra, hejdå.